Ty trochu venstr, ale? No. To je hladom, je hladom. Surprise, motherfucker! Nope. C'est bien. Ouais, n'a pas knock-out. Oh, il y a déjà un milliardaire dedans, un milliardaire. Sérieux? Oh, il y a fixé le score par un one shot, ça. Oh, gars. Ah, je vais que je fais mal. Oh, elle fait bon. Je vois. Oh, I won't let you go. Oh, I'm broken. Down, man. Jag ska komma och skjuta lite mer i subben, och ta Liberator. Ja! Oh! Jag hade väl läge att skjuta, jag vet hur. Jag vet inte, eller hur? Han är jättenära, han är jättenära, jättenära. Jag satt tre skott. Va? Fick jag en? Ja. Ja, nej. Jag fick en double hit mark igenom. Fick jag han igenom här? Om han ligger här bakom så fick jag igenom här. Ja, jag fick han här. Hey bitch, what's up bitch? Suck my... just det, jag glömde lägga ut bästa. Det gör inte så mycket. Jag har för långt bort att laga bästa. Bye, have a great time! Han håller på ute då. Där dog jag. Jag fick henne HS genom väggen. Åh, HS genom väggen utom... Va? Va? Oh my god, råkar han döda mig? Säg inte att han råkar döda mig.
Nu kan jag göra det. Oh, vänta, jag fick två hås nu. De andra operatörerna är... de försöker... De omklickar mig!